gonna happen in the city, or Friday on my mind, me easy beats. Sweet soul music, me Arthur Conley. Do you like good music? Yes, man, I do, but mostly from the golden 60s, eh? Oh, yeah. Ja, ska man nu babbla lite om sig själv här så här. Jag har inte lång tid på mig, det har faktiskt gått nästan en kvart redan. Men så blir det att jag inledde alltså 60-talet med att vara omkring 17 bast så där. 17 härliga bast. Hade köpt en bil när jag var 17 bast och morsan undrade om det var riktigt lagligt det där. Och visst var det med så liten bil. Det är ju bara stora bilar med körkort för, det är ju fullt klart. En Ford Anglia alltså, den pajar rätt snart. Jag högg mig till med en Volvo PV. Den rasade i Paris om jag ska vara sanningen nära. Den voltade upp gardinerna men den höll ner till Paris. Ja, så står man där då, luktar ut i grönsakslandet en dag, det vill säga ner i parken, och ser någonting. Vad? Jo, en lätt blåsvart sak i barret alltså. En brötta. Och inte vilken som brötta. Inte vilken brötta som helst. Utan henne. Henne. Det är klart man kastar sig på hissen. Öste ner. 5 trappor. Lubbar ner i parken och råkar av en händelse gå förbi henne. Mexikanska. Ja. Mexikanska. Rätt läcker. Hon frågade vad jag hade för bil. Ja, sa. Har en rätt hyfsad bil. Vad gillar du för bilar? Jag gillar Buick, sa hon. Ja. Hur många dagar tog det? 2. Innan jag satte med en Buick Roadmaster 56a, elhissar, belysning i askkopparna, automatlåda, servostyrning och 2200 kronor fattigare, för dyrare var den faktiskt inte. Och bredvid mig i framsätet satt denna Rita Cotsabassi, blåhårig eller svarthårig, mysig mexikansk brötta. Livet hade startat, året var 1964.